Ja, han kommer. Så, varmt välkomna till vårt seminarium om e-hälsa och framtidens sjukvård. Hur antar vi utmaningen att behandla kroniska sjukdomar? För det är ju så att kroniska sjukdomar ökar. En åldrande befolkning innebär en väldigt stor utmaning för sjukvården. Både de direkta och de indirekta kostnaderna ökar. Hur kan vi med hjälp av digitalisering komma till rätta med det här? Är det så att vi faktiskt kan få hjälp och ta hjälp av patienten själv för att få en bättre vård? Hur kan vi med den digitala tekniken använda den på ett ännu bättre sätt så att vården också blir ännu bättre för de som har kroniska sjukdomar? Varmt välkomna hit. Anna Bellman heter jag, har fått förmånen att leda det här seminariet som vi har tillsammans. Och jag vill gärna ha er hjälp under det här seminariet. Så logga in på menti.com. Använd vår kod 629700 och så svarar du på den första frågan. Skulle du vilja möta en digital doktor? I julas när jag var i fjällen och min hund blev sjuk, då gick jag in direkt på nätet och via Skype kunde en veterinär titta på min hund och ge rätt medicin. Men om det gäller mig, skulle jag då vilja möta en digital doktor? Hur är det med dig? Frågealternativen är: ja, jag gör det redan idag. Ja, men har inte gjort det än. Jag känner mig tveksam, eller nej, jag skulle inte kunna tänka mig att möta en digital doktor. Ah, menti.com. Koden är... vi har gått för snabbt fram här, det är därför. Han är lite för het på gröten, våran talare. 629700 är koden. 629700. Och med mig på scenen här så har jag Andreas Valdo som är Nordenchef på Intersystem som har jobbat många år utomlands, Frankrike, EU, när det gäller e-hälsa, digitalisering. Hej. Och nu ser vi här när det är fler och fler som svarar att det finns flera här som möter en digital doktor redan idag. Många skulle vilja göra men gör inte än. Och några som känner sig tveksamma. Ingen som är helt emot det. Av de som har svarat hittills. Ja, vad säger du om det här, Andreas? Väntat resultat? Ja, på något sätt är det det. Och det är rätt så skönt att läsa 0% på nej, får lov att säga. För jag menar, det är det vi går fram emot nu. Vården blir ju mer och mer digitaliserad förhoppningsvis. Och hade det varit 50% på nej där, då hade det varit lite mer bekymmersamt kanske. Så att, ja, det ser faktiskt ganska bra ut. Mm. Då tar vi nästa fråga. Tror du att läkarna vill använda informationen som du själv har lämnat in? När du själv lämnar in och kanske använder av digitala hjälpmedel på något sätt. Tror du att läkarna vill använda den informationen då? Ja, som vägledning, tveksamt eller nej? Mm. Här är majoriteten positiva till det. Mm. Det är, ja, det var också väntat kan jag säga. Men jag tror det är väldigt individuellt också på i professionens sida. Och vilken typ av information vi pratar om här. För det kan ju vara ganska viktig information som krävs för att läkaren ska kunna fatta beslut kring vilken vård han ska ge dig. Då kan jag tänka mig att en läkare tenderar att lägga lite mer energi på den kliniska datan än just den hälsodatan som man ger till läkaren. Men å andra sidan så om man tittar på väldigt många delar av Sverige då, där man får springa med sin journal under armen eller in på en CD-skiva, så är ju egentligen det ungefär samma sak. Att man delger vårdgivaren sin egen journal, antingen via pappersform eller via en CD-skiva från region till region. Så att vägledning, ja. Kommer vi se mer och mer av det? Ja, det som jag sa. Det beror helt och hållet på hur digitaliserad vården blir egentligen. Hur läkaren kan få fram
eller rättare sagt vårdgivarna generellt sett kan få fram information för att kunna fatta riktiga beslut för patientens vård. Och det har också väldigt mycket att göra med vad det är för diagnos och vad det är för sjukdomar vi pratar om här. Pratar vi om psoriasispatienter eller pratar vi om KOL-patienter? Det är en väldigt stor skillnad på hur man delger vård till dem. Och det är en stor skillnad på sjukdomar och hur det ska behandlas och så vidare. Då kommer vi till vår tredje fråga när det gäller just kroniska sjukdomar. Vilken av de här sjukdomarna är inte en kronisk sjukdom? Det är för att testa det lite grann. Är det diabetes, herpes, halsfluss, psoriasis eller KOL? Vilken av dem är inte en kronisk sjukdom? Ja, det var ju väldigt skönt att se. De har koll. Ja. Bra. Jag behöver inte börja från början. Det är två. Men du ska ge oss en grund till detta. Så varsågod. Tack så mycket. Gör det. Jag ställer mig här. Det är okej. Andreas Waldo heter jag, Nordenchef på Intersystems. Och jag ska presentera för er idag hur vi ska anta utmaningen att behandla kronisk sjukdom. Egentligen hur vi ska behandla kronisk sjukdom bäst, men är också mest patientsäkert. För går man och tittar på hur vård egentligen sker, framförallt när det gäller vid upphandlingen, så pratar man väldigt mycket om patientsäkerhet. Det som händer under upphandlingens skede och även när saker och ting går i produktion är att patientsäkerhet försvinner mer och mer och mer. Det handlar mer om att få liv i tekniken, få liv i själva lösningen som man har byggt från början. Så det jag kommer att prata här om är egentligen att hur involverar vi patienten på rätt sätt och hur delger vi vårdgivaren rätt information för att vårdgivaren ska kunna behandla patienten på rätt sätt. Det här har ni säkert sett och hört väldigt många gånger. Ni som besöker Vitalis, ni som läser de olika tidningarna som Dagens Medicin och så vidare och så vidare. Det är ju att inom svensk sjukvård så finns tekniken redan. Och tekniken är aldrig problemet. I samma andetag så pratar man om, då är det alltid en het fråga som kommer varje år. Där ena året är det interoperabilitet som är viktigt. Att nu ska vi koppla ihop saker och vi ska koppla ihop väldigt mycket saker och vi ska göra det hela tiden. Eftersom det är jättebra att göra det. Andra året pratar man om population management, riktigt häftigt engelskt ord som pratar om befolkning, hur man ska göra analys på befolkningsgrund och så vidare. Det tredje året pratar man om vårdplanering för kroniskt sjuka patienter. Och nu, sist men inte minst, den heta potatisen för i år är AI, Artificial Intelligence. Men vad händer egentligen på de här områdena? Om vi går några år tillbaka i tiden, 4, 5, 6 år tillbaka i tiden, när interoperabilitet var så jättehett och alla pratade om att nu ska vi koppla ihop allting till höger och vänster. Om vi tar en patient som har fått sin lever transplanterad. Han har fått en ny lever i Skåne. Och sen åker den här patienten till Norrland. Kan vi utesluta att läkaren där uppe vet om hur mycket paracetamol han ska ge den här patienten? Det kan vi inte eftersom den läkaren oftast inte har tillgång till journalen från Skåne. Så det här med interoperabilitet, det här med population management och artificial intelligence och alla de här häftiga engelska orden vi använder oss av är väldigt mycket snack och väldigt lite verkstad i slutändan. Och varför är det det? Varför har vi inga fungerande eller väldigt få fungerande lösningar? Och i det här specifika fallet för kroniskt sjuka människor där datat följer med och underlättar för vårdgivaren att ge rätt vård till patienten. Data, göra data tillgängligt för vårdgivare för att kunna utföra rätt vård till patienten och även visuellt tillgängligt till patienten själva. För patienten, och framförallt när man är kroniskt sjuk, vad man vill göra där, det är att eftersom man är kroniskt sjuk så har man en sjukdom under väldigt lång tid. Då vill man förmodligen ta del av sin egen behandling. Man vill veta mer saker och ting vad som kommer att hända med mig. Förhoppningsvis om man har psoriasis så går man inte att döra den. Men man kan göra det av andra sjukdomar som är kroniska. Nu ska vi se, trycker vi rätt. Så tekniken finns. Men
problemet med dagens teknik är att tekniken som används inom svensk sjukvård idag, inom som många annan sjukvård runt om i världen, är att den tekniken är inte byggd för sjukvård. Den tekniken levereras från väldigt stora databasleverantörer, integrationsplattformsleverantörer och så vidare, och är skapat för att svara mot de lägst hängande frukterna i ett interoperabilitetsträd. Och vilka är de då? Pratar man om applikationer inom bankväsendet, inom finans och så vidare. Logga in på er bankapplikation. Vad är ni ute efter där? Ni är ute efter kronor och ören. Ni är ute efter att veta hur mycket lön har ni fått den här månaden. Hur mycket pengar har ni tjänat på era aktier och så vidare. Och så vidare. Det är kronor och ören vi pratar om. Och så lite kontaktinformation till höger och vänster. Men det kärnan bakom det hela när det gäller en bankapplikation är pengar. Kredit och debit. Plus och minus. Den här tekniken använder man till sjukvård. Exakt samma sak. Fast sjukvård är betydligt mer komplext än kronor och ören. Här finns mycket, mycket mer information man måste ta hänsyn till. Och det är väldigt svårt att göra med en teknik som är byggt för någonting helt annat. Och vad händer när något går fel? Vad händer när man märker på sin bankbok när man har loggat in att man har fått 200 spänn mindre i lön den här månaden? Eller 5 000 kronor för mycket? Vad händer då? Ingenting. Överhuvudtaget ingenting händer. Mer än att leverantören som har levererat lösningen rättar till felet så att ni får rätt pengar på er bankbok. Vad händer i sjukvården om det blir samma typ av fel? Vad händer om man ger en patient som har haft en levertransplantation för mycket paracetamol? Patienten kan dö. Den här tekniken använder vi alltså till att sköta våra bankböcker inom detaljhandel, när ni går till Coop och handlar och så vidare, och den används inom sjukvården. De här leverantörerna som är bakom den gör detta mycket bra inom sina områden. Men när det gäller patientsäkerheten, varför använder vi patienterna som försökskaniner till någonting när det inte är tillverkat för just det ändamålet? Jag ser teknik som ett transportmedel kan man säga. Och vi kan se det som så här. Någon vill åka från Malmö till Göteborg på E6 och behöver ett transportmedel. Personen behöver ett fordon till det. Vad köper man för fordon om man ska åka på E6 från Malmö till Göteborg? Ofta köper man en bil. Vad man gör inom svensk sjukvård, det är att man köper en båt. Och när man har köpt en båt så tänker man, oj, det blir ju helt fel detta. Vi måste nog sätta hjul på den här båten så vi kan ta oss till Göteborg. Då bygger man om denna för att den ska passa ändamålet. Och vad som händer när man gör det, det är att all kraft, all energi går till att få tekniken att fungera. Ingenting och väldigt lite handlar då om att vad är det för nytta vi letar efter? Vad är det för klinisk nytta vi är ute efter här? Och så fort man sätter en båt på E6 på väg till Göteborg och börjar bygga hjul, sätter på lampor och en liten antenn och ny motor och så vidare, då har man byggt ett IT-projekt. Och IT-projekt och vård har inte riktigt med vartannat att göra, tycker jag. Så det viktiga är att när man köper in saker och ting till vården, när vi handskas med klinisk data, när vi handskas med patientdata och så vidare, så ska man köpa en bil för att föra den här patienten från Malmö till Göteborg. Och den som levererar rätt teknik till rätt tillfälle är oftast det företag som har utvecklat en teknik som är specifik för hälso- och sjukvård. Som tar hänsyn till patientsäkerhet, som förstår komplexiteten i hur datat behöver föras över från en till en annan. Hur man inkluderar olika vårdgivare i en kedja för kroniskt sjuka patienter som exempel. Och om vi går tillbaka till kroniskt sjuka patienter. Det är rätt intressant detta med kroniskt sjuka patienter. Som vi redan har konstaterat här så är halsfluss ingen kronisk sjukdom. Psoriasis är, herpes är,
KOL är också det. Kan man jämföra KOL med en psoriasispatient? Ja, det är väl ganska tveksamt. Det är inte riktigt samma typ av vård de är ute efter. Det är inte riktigt samma kontakter inom vården som de här psoriasispatienterna bemöter i förhållande till en KOL-patient till exempel, eller någon som är sjuk i hjärt-kärlsjukdom och så vidare. Så det som behöver göras, tycker jag, det är att man behöver köpa in nationellt en plattform som är byggd för hälso- och sjukvård. En öppen plattform med öppen med öppet data. Där leverantörerna förbjuds till att låsa in data som är specifikt för den kommunen eller för den region och landstinget som finns. Data som måste följa med patienten överallt. Och när man har byggt en sån plattform så finns det vad som kallas för öppna gränssnitt på den, där man kan bygga specifika lösningar för specifika patientgrupper. Man kan inte bygga en lösning för KOL-patienter som också passar in på en herpespatient. För det är väl, som jag sa innan, det är väldigt, väldigt stor skillnad på de här. Man måste ta reda på vad är den kliniska nyttan. För gör man det på detta sättet, vad som händer då, det är att fokus hamnar inte på tekniken. Fokus handlar på vad är det för någonting vi är ute efter? Vad är det för någonting vi vill uppfylla? Finns det någon klinisk eller finns det någon kostnadseffektivitet i detta? Kan vi föra över den här kostnaden till någonting annat och förbättra vården den vägen? Ett stort projekt började i London för ungefär 1,5 år sedan, som handlar om palliativ vård. Så vård för patienter i livets slutskede. Och det de hade problem med där, det var att patientens sista vilja, det var att få dö hemma. Inte på akutmottagningen, inte på operationsbordet, inte någon annan, inte i ambulansen. Patienten vill dö hemma i 80% av fallen. När de gjorde en analys på det, så såg de att det var faktiskt 80% av de här patienterna som dog just på operationsbordet och på akutmottagningen och så vidare. Och det behövdes inte en jättestor analys för att ta reda på varför det var så här. Och ett av skälen till det, det var att förmodligen en anhörig eller någon från hemsjukvården kom hem till patienten. Patienten ligger medvetslös på golvet. Vad gör man? Man ringer ambulansen. Ambulansen kommer, man för in patienten till sjukhuset. Patienten dör på operationsbordet, patienten dör på akutmottagningen, patienten dör i ambulansen. Sen tittar man i pappret. Oj då, vi skulle inte ha väckt den här patienten eller försökt väcka den här patienten. Vi skulle ha stoppat tillbaka den här patienten i sängen igen och låta den här patienten få dö fridfullt där. Vi byggde ett system åt dem som gör precis detta. Det talar om för alla i vårdkedjan vad man får och vad man inte får göra för de här specifika patienterna. Det tog en månad så ändrade det sig helt. 80% dör hemma nu. Nu har det snurrat lite över ett år. Det som är intressant, men det också som ingen överhuvudtaget tänkte på, det var att de här patienterna, de här ambulanserna som man nu skickade, som man inte behövde skicka ut till patienternas hem, kunde göra någonting annat. De kom 45 sekunder tidigare till ett hjärtstopp på en gata någonstans i London än att behöva åka ut till en patient som ändå inte vill bli hämtad. 200 miljoner svenska kronor sparade man eller kunde allokera om till att göra någonting vettigare än att hämta upp en patient som inte är intresserad av att bli upphämtad. Och allting byggs på en plattform, på en teknik som är byggd för hälso- och sjukvård. Detta är ett scenario. Man kan sätta på hundratals, tusentals scenarier på den här plattformen som gör det ändå framtidssäkert. Någonting som jag är lite allergisk mot, det är att man lägger upp strategier på nationell nivå där man pratar om att vi ska ha den bästa vården om 20 år. Eller vi måste se framåt i tiden och se hur så ska vi göra om 20 år. Det är ingen som vet vad de ska göra med Mobiti, knappt, inom hälso- och sjukvård. Det är nya buzzwords varje år som kommer ut. Interoperabilitet, population management och så vidare, och så vidare. Så det man måste göra är att köpa upp en framtidssäkrad kärna i slutet av dagen, där man kan bygga på nya lösningar hela tiden beroende på hur vården drivs framåt i tiden. Där man då specifikt kan anfalla klinisk nytta för psoriasispatienter, för KOL-patienter och för alla andra patienter som finns i vårdsverige.
Och med det så tackar jag. Stort tack. Då ber vi tackar vi dig och så ber vi vår panel att komma upp också. Direkt en kommentar som har kommit in från publiken, Andreas, här, är att var fjärde patient som ambulanssjukvården möter lämnas kvar hemma. Oftast är det en äldre människa med en eller flera kroniska sjukdomar. Mm. Lämnas kvar hemma. Mm. Just det. Då ska vi hälsa vår panel välkomna till oss här. Vi har Daniel Forslund som innovationslandstingråd i Stockholms läns landsting. Och sen så har vi Mariam Kavari som är informationsarkitekt med expertområde just hälso- och sjukvård, jobbar på Capgemini. Niklas Sandström, landstingsråd, Västerbottens läns landsting, vice ordförande i VLL Innovation, eller innovationssluss skulle man kunna kalla det för. Inte riktigt. Hur vill du beskriva det? Du får ta en mikrofon så hör man. Vi kan återkomma till innovationsbolaget här framöver. Ett innovationsbolag för att främja partnerskap i samverkan. Mm. Och sen så har vi Birgitta Södertun som är regionpolitiker i Region Skåne, barnmorska i botten. Ja. Mm. Varmt välkomna hit. Vad säger ni när ni hör det Andreas berättar här om e-hälsa och framtidens sjukvård? Då hugger jag en mikrofon direkt. Jag känner mig väldigt hoppfull när jag deltar i såna här debatter. För det känns som att vi nu har hittat väldigt, en verktygslåda med lösningar på alla vårdagar. Inte alla, men väldigt många av vårdens vardagsutmaningar. Både när det gäller hur vi uppfattas, alltså att vi är ganska otillgängliga ibland. Vi är krångliga att ha att göra med. Det är besvärligt att vara patient. Det är besvärligt att vara anhörig. Tekniken kan där göra stor skillnad. Särskilt om man lever med en sjukdom som varar livet ut. Såklart att man vill ju leva sitt liv så gott man kan, självständigt, och inte vara bunden till vårdens tider och krångliga metoder. Utan då kan ju tekniken verkligen skapa självständighet, tänker jag. Sen handlar det också om att kunna behandla patienter bättre och det som då är det interna stödet. Där händer det ju väldigt mycket med intelligenta beslutsstöd, bättre journalsystem och en annan informationsmiljö som också möjliggör den här samverkan med patienten. Men också att vi kan fatta kloka beslut och faktiskt vårda patienterna bättre. Vi är ju jättebra på medicinteknik och att sätta in den kliniska behandlingen, men vi är väldigt dåliga på den här bara enkla informationsförsörjningen som vi är vana vid i våra privatliv. Där är vården inte särskilt bra än. Mariam? Jag tycker det är helt klart. Tekniken och möjligheterna tror jag att det finns där. Även om Andreas säger kanske inte anpassat till hälso- och sjukvården. Det finns vissa som är anpassade till hälso- och sjukvården. Jag tror många gånger tappar man bort det behovet som finns hos verksamheten. Och den informationen som ska bygga, den tekniken som ska försörja den verksamheten. Jag tror det måste vi fokusera mer och mer på den informationen och den behovet som finns i verksamheterna. Ja, och jag tycker nu är andra gången jag har fått lyssna på föredraget. Återigen klokt om att ta till sig ytterligare delar. Och ja, vi måste anta utmaningen. Det var lite grann rubriksättningen. Vi ser att 85% av vårdens kostnader är kopplad till kronikergruppen. Och här har vi den stora potentialen att faktiskt göra skillnad och faktiskt göra vården mer resurseffektiv. Och 90% av de här åkommorna är ju sånt som vi kan förebygga. Och där är ju tekniken en otroligt väsentlig del i det. Och om man då ser på hur vi har byggt upp tekniken i nationen Sverige, så är det ju den här ombyggda båten som du visar. Det känns tyvärr, det är ganska skrämmande. Och det är ett lapptäcke. Det är någon hybrid mellan båt och stridsvagn. Kan ibland känna. Och om vi då ska komma vidare, så dels är det ju så att säga involvera patienten, alltså patientens roll att faktiskt vara mer delaktig i sin vård, särskilt de patienter som kan ha förmåga, de måste kunna få det. Och där är tekniken återigen en otroligt viktig del. Sen måste vi bli betydligt bättre att involvera personalen, att skapa den här delaktigheten i den här förändringen. Jag ser att när man kommer uppifrån från landstingsledningar och andra och säger att det här är ju jättebra, så är det sällan att man känner att det är jättebra. Man känner att nej, inte ett nytt IT-projekt igen. Och jag tror att vi måste övervinna alla de här bryggorna, för att då sammantaget kan vi faktiskt få en betydligt bättre hälso- och sjukvård. Mm. Birgitta, vad är dina reflektioner?
Nej, men den stora utmaningen, det är ju de patienter som är på fel ställe, så att säga. De som ligger på akutmottagningarna som egentligen kunde vårdas någon annanstans. Och framförallt så handlar det ju om våra äldre och gränssnittet mellan den kommunala sjukvården och den sjukvården som vi bedriver i våra landsting. Och för att inte man ska falla mellan stolarna och för att man ska ha en trygg vård om man till exempel bor på ett äldreboende eller man bor i det ordinära hemmet, då behövs det att det finns en samverkan mellan den kommunala sjukvården och regionens sjukvård. Och en av nyckelfaktorerna där, det är ju att man har ett bra beslutsstöd. Och då är ju tekniken outstanding om man kan göra de här vårdplaneringarna digitalt, att man alltid kan ha det med sig och så. Så att för att undvika återinläggningar, onödiga akutbesök på akutmottagningarna, så tror jag att just för den här gruppen multisjuka äldre så tror jag vi har mycket att vinna när det gäller att hitta bra digitala lösningar. Mm. Vi hade ju som en frågeställning inför det här seminariet att kan digitaliseringen hjälpa till att få ett friskare Sverige? Och där nickar ni. Den behöver vi som inte fördjupa oss i. Utan där är vi eniga. Men hur gör man då för att få verksamheten med sig? Att verkligen skala det här så att det blir verklighet. Att inte bara hitta rätt teknik, även om den ju är otroligt viktig och en grund. Ja. Men att också få med sig verksamheten. Nej, men alltså, hälso- och sjukvården har ju under väldigt många år, decennier, sökt verktygen för att kunna jobba förebyggande. Det har varit en diskussionsfråga som vi har haft i många år här i Almedalen. Jag vill ju säga att digital hälsa är den nya folkhälsan. Och kan vi då ge särskilt primärvården den här enkla kontaktvägen till patienterna, och patienterna likadant en bra kontaktväg till primärvården särskilt, då kan man ju följa upp det där besöket man hade på ett enklare sätt utan att jag behöver transportera mig fysiskt till vårdcentralen. Jag kan ha en daglig kontakt med min läkare, eller kan ha en minutkontakt till en AI-lösning som stödjer mig i vardagen hela tiden och som kan vara min dagliga hälsocoach, eller larma när värdena på min medicinering börjar droppa eller någonting händer som jag behöver veta. Så det här blir ju ett kunskapsstöd för mig som patient också. Och det är det som är så fantastiskt, för det här demokratiserar ju kunskapen i vården. Alltså vården har haft ett informationsmonopol på något sätt tidigare, där de visste allt om oss och vi visste ingenting om vår hälsa. Nu kan jag veta väldigt mycket mer om min hälsa än vården någonsin kunde drömma om på något sätt. För jag kan ha sensorer överallt och mäta vad jag vill så, på ett ganska enkelt och billigt sätt. Och där har vi ju grunden, tycker jag, till att faktiskt kunna leva hälsosamt och få stöd i att inte falla tillbaka i sin sjukdomsbild till exempel, eller kunna både ha kosthållning eller motion som nu behövs för att man ska kunna må bra. Där hörde jag om ett exempel igår här, som hon är också här och pratar i Almedalen, Sara Riggare, som har myntat begreppet spetspatient. Det vill säga att hon är då Parkinson-patient och vill ta verkligen kommandot över sin egen situation och sin egen vård och loggar sin egen sjukdom så att hon har full kontroll på hur hennes sjukdom fungerar och så vidare, och har inte alls behov av att träffa någon läkare och vill inte göra det och möter motstånd för det. Så är vården redo för digitaliseringen och för de här möjligheterna att patienten faktiskt ska ta eget ansvar och ta mycket större del av vården? Inte helt, ska jag säga. För jag pratade också med Sara igår. Hon erkänner att hon ibland ska spela ner sin kunskap och låtsas vara lite okunnig så att läkaren ska må bra. För att annars blir han arg på henne och så blir det ett dåligt möte. Och det är ju lite sorgligt sådär när man inte kan få en bra dialog med sin läkare för att han eller hon kanske då förväntar sig kunna allt på något sätt. Och det är ju en värld som inte finns kvar än. Så vården behöver ju dels tänka naturligtvis kultur och attityd, men sen måste de också ha tekniska stöd för det såklart. Och den sista bilden som vi hörde i presentationen här handlar ju också om att vården behöver byta en teknisk plattform också för att kunna ta emot den här datan från patienterna. Vi har mödosamt försökt pröva till Stockholm nu med ett antal appar till exempel för diabetespatienter som kan just få in sina motionsdata till vårt journalsystem, och diabetessjuksköterskan och läkaren kan gå igenom det här tillsammans med patienten både på distans och när man träffas på möten. Funkar bra, men det är ändå knackigt med tekniken. Men nästa generations journalsystem kommer ju vara byggda för samverkan mellan vård och patient hela tiden och inte vara byggd bara för vårdens interna behov som det är idag. Så att vi står ju bara inom ett par års sikt, så har vi en helt annan typ av möjligheter faktiskt att kunna samverka. Och det är den horisonten vi har, 2 år? 2-3 år ska jag säga, ja. Men mycket handlar ju också om ett ledarskap.
att det finns engagerade chefer, att det finns medarbetare som dels blir tagna på allvar när de vill göra någonting, när man vill komma med något, någon innovation, att man liksom då blir tagen på allvar, att det är någon som fångar upp ens idé och att man då kan ha möjlighet att få lov att använda den i sin verksamhet. För det har ju också varit ett motstånd. Så att jag som vårdgivare kan ju också ha en ambition och då gäller det ju att vi som sjukvårdsorganisation kan bemöta den innovationen och ta vara på den. Svar på hur man får personalen delaktig i processen. Nu tror jag att dels att man inte gör det som ett separat projekt eller ett IT-projekt som ligger vid sidan om, och man allokerar särskilda resurser till det, och sen när projektet är slut så utvärderar man, oj vad bra det blev, men man fortsatte inte med det, utan direkt in i kärnverksamheten och se till att man har personalen med sig där redan från tidig start, att man känner delaktighet och faktiskt svara på what's in it for me som vanlig syrra eller läkare, att vad känner jag, vad vinner vi på det här? Och sen också bygga på alla andra aspekter, dels patientperspektiv, men koncerntänket också, att man kan förflytta vårdnivåer och att man kan göra det sammantaget bättre. Och det är ju dels den delen som är mot patienterna. Sen har vi ju det som är inom vården. Vi har ju otroligt mycket e-hälsolösningar vi kan fortsätta bygga upp, som egentligen inte en e-hälsolösning utan en del av ett förändrat arbetssätt där man nyttjar tekniken, och sen tänker man inte ens att det är teknik längre, och det finns mycket kvar att göra även där. Och jag vill ändra lite perspektivet på den här frågan med digitalisering. Digitalisering är en digital transformation. Det är ständiga förändringar i verksamheten och man måste attackera digitalisering på det sättet. Det är inte appar eller olika saker som skulle hjälpa. Det hjälper de verksamheten, absolut gör de. Och det är anpassat till det behovet som patienten har. Men glöm inte att den kommer. Det ska komma från verksamheten och det behovet som ligger där. Det ska inte komma från tekniken. Och när vi har skapat de här verktygen, då måste vi kunna ta hand om den informationen som lagras i ett större perspektiv. Då är inte bara läkarinformation eller sjuksköterska information som gäller för att skapa någon förbättring för patienten. Det är patienternas perspektiv i den behandlingen eller i den informationen de lagrar i de här verktygen som ska komma in och hjälpa till nästa behandling. Vi hade ju en sån fråga här inledningsvis om vi trodde att läkarna ville använda den informationen som vi då matar in och använder oss av. Vilka risker finns det egentligen när vi tar ett större ansvar för att ge information om vår egen hälsa? Jag ser inte alls att det finns risker. Risker från vem, tycker jag, först och främst. Men om vi ska, det beror på hur vill vi driva vården. Räcker det att vi har bara idéer eller kunskaper? Vi är läkare, vi har läst om patienterna. Förstås, vilka sjukdomar finns det? Hur ska vi behandla dem? Men det är aldrig en patient liknar en annan patient. Det är komplex värld och vi behöver mer och mer information för att kunna ta hand om dem. Och den hjälper inte med bara den behandlingen vi har läst om det, att det ska hjälpa patienten. Det behövs mer information från olika håll, från forskningen, från nationella riktlinjer. Vi har vårt program, samla ihop allihopa och förstås veta hur patienten har reagerat på den här behandlingen. Skapa en basplattform, den plattformen som Andreas visade kanske, för att kunna bygga vidare på mer effektivare och mindre kostnad i vården. Håller ni med om det? Finns det inga risker i mer när patienterna blir mer delaktiga? Jag tror att det finns en risk att man får fel förväntningar om vad vården kan erbjuda faktiskt. För om jag har en sensor som mäter någonting på mig, eller jag har en kontinuerlig glukosmätare som ser till att skicka data till min telefon till exempel. Jag kan ju, om jag inte får rätt information, så kan jag tro att det sitter en diabetessköterska i ett stort kontrollrum någonstans i ett berg med massa skärmar och tittar på alla patienter och att någon larmas om min just kurva går ner. Och så är det ju inte, utan du måste ju själv ta ansvar för din sjukdom såklart. Och den vården har vi ju inte som kan larmas på det sättet än möjligtvis. Det kanske kommer. Men vi måste vara medvetna också vad sätter vi förväntningarna och hur utbildar vi både oss själva inom vården men också patienten i att få rätt förväntningar när tekniken, man kan tro att det är så mycket bättre än det är. Och då ska man ju också veta att den där häftiga sensorn som du har på dig, så landar den in i vårdens fax- och personsökarvärld där allting är 90-tal fortfarande. Då
då ska man inte bara vara så imponerad alltid att det funkar så bra. Och det är det vi behöver veta med, att allt är inte städat ännu internt i vårdens tekniska snårskog. Så. Och det är väl det som är vår politiska uppgift, tänker jag, i region och landsting, att verkligen se till att det händer mycket snabbare än det redan sker. Men det håller vi på med faktiskt i alla våra landsting. Mm. Niklas? Ja, nej, men risker. Jo, då finns det väl risker i baksidor. Det är ju egentligen man kan koppla på hela debatten som har om screening. Att man kan driva på en utveckling till överkonsumtion och överbehandling där man inte ska behöva det. Så det finns väl en risk i det. Om läkaren nu vill nyttja patientens egen data, det tror jag att man vill ha. Alltså man vill nog nyttja den, för man tror många av de här applikationerna är tillräckligt säkerställda. Utan då handlar det ju mer om struktur och system för det. Och då var det ju det föreläsningen tangerade på ett bra sätt, att det måste ju bygga upp den så att de synkar ihop med varandra. Det andra är ju lagstiftning, att många gånger så hindrar ju lagstiftningen att det här utbytet sker. Jag som patient har ju samtyckt i att man samlar in och delar med sig vården, men lagstiftningen möjliggör inte den här typen av överföringar av data på ett sådant sätt som skulle vara den utvecklingskraft som ska behövas. Jag tror inte att man ska lämna det här med patientansvarig läkare. Att jag vet vilken doktor som är ansvarig för mig. Att jag kan få lov att lista mig hos en läkare. Det tycker jag är oerhört viktigt. Men att jag sen i det digitala mötet kanske kan få fylla i och svara på ett antal frågor innan jag träffar läkaren. Så kan han ha en bra bild av mig innan vi träffas digitalt till exempel. Och spara hans tid och spara min tid. Och det ger oss en trygghet båda två. Så att jag tror att man kan se det som en stor möjlighet både för läkaren och patienten om man använder det på rätt sätt. Och framförallt det här att kanske i det här mötet koppla på ytterligare en specialist om man har en neurologisk sjukdom till exempel. Så att det finns ju bara möjligheter egentligen. En kommentar som har kommit in från publiken är att pulsmätare har idag 5% felmarginal medan energiförbrukning har upp till 50% fel. Vem kravställer rådata? Och det som sades i panelen här innan när vi pratade om sakernas internet och hur vi kan jobba med sådana bitar, så sa Anders Lundberg det att det visar sig att våra artificiella robotar de kan säkerställa diagnoser med större säkerhet än vad en fysisk läkare kan ha. Är vi på väg till ett riktigt skifte, paradigmskifte när det gäller vården och vår övertro, förstår mig rätt med det ordet, till läkarkonsten? Jo, det händer ju någonting väldigt snabbt just nu. Som du säger, när artificiell intelligens kan tolka exempelvis radiologiska bilder mycket bättre och snabbare än ett mänskligt öga eller hjärnan kan uppfatta, då händer ju någonting. Eller när träffsäkerheten på råden du får från en AI-baserad app kan vara till och med bättre än vad telefonrådgivningen ger dig om du ska åka till sjukhuset eller ej, eller vilken typ av diagnos du har. Då har någonting hänt i vården såklart. Och det utmanar också våra yrkesroller såklart i hälso- och sjukvården. Läkaren har inte återigen informationsmonopolet, utan nu kan du verkligen få en second opinion så här på sekunden tekniskt. Så. Du kan också, utan att sitta alla dygnets timmar och läsa forskningsrapporter, så kan du också få tillgång till alla de sorterade, analyserade, presenterade precis som du behöver dem om du är radiolog på den här kliniken som träffar den patienten. Och det är det som också vi får tänka här, att det är inte så att vi tar bort läkaren i ekvationen och överlåter allting åt tekniken, utan nu får äntligen vårdpersonalen det potenta beslutsstöd man alltid har behövt egentligen, att fatta bra och väl underbyggda beslut. Så jag tror att vi ska inte vända den ekvationen på fel sätt, för det är inte så att vi inte behöver vårdpersonal, men de behöver bättre verktyg. Andreas? Jag håller fullständigt med. Men dock så ska man vara lite försiktig med det här med artificial intelligence, eftersom ställer man kravet att datorn ska ta fram en typ av en behandling för en specifik patient, där sen doktorn i sin tur ska gå och förklara för patienten att nu ska jag ge dig den här behandlingen. Och då frågar patienten, varför då? Jo, därför datorn sa det. Inte ens läkarkåren eller när vårdgivarna klarar av att förklara för en patient varför man delger den patienten en viss typ av vård, då har man gått lite långt. Jag säger inte att AI är någonting som är negativt för sjukvården. Det enda jag säger är att man ska vara lite försiktig med hur det används. För det här mänskliga, det kan inte försvinna på grund av att man introducerar teknik i saker och ting. En läkare måste, det är en tekniker som vet vad artificial intelligence är. Det är en tekniker som sätter upp algoritmerna i artificial intelligence.
Det är en läkares uppgift att förklara för en patient varför jag ger dig den här specifika vården. Och kan man inte göra det utan att peka på en dator istället, då är det någonting som kanske inte riktigt funkar. Så att jag håller med, men man måste vara försiktig med hur det används. Men det är också det, alltså, så gör man så går man ett lagbrott för det första som läkare, för du får aldrig frånhända det ansvaret. Och du, om du skyller på en dator, det finns inte på kartan, tror jag, för de flesta läkare. Utan du, ett beslutsstöd är ett stöd för beslut. Det tar inte över beslutsfattaren för dig någonsin. Du ska ha det som en av kanske 10-20 beslutsunderlag som du fattar beslut på som läkare. Du tar prover, du tittar på patienten, du pratar med patienten, du ser vad forskningen erbjuder, du läser historiken. Då fattar du beslut utifrån de punkterna. Det är inte så att du bara knappar på en knapp och sen säger patienten är sjuk eller frisk och hem, utan det är verkligen en väldigt komplex process. Men då ska man ge bättre stöd i den processen, och det är det man inte har idag. För om du inte ens ska få fram historiken, vad sa du till vårdcentralen igår när du är på sjukhuset idag, då har du problem, för då, har du då arbetar du i mörker som läkare, och det är det som AI gör. Den tänder en lampa för kunskap i hela sjukvården. Niklas? Ja, nej, men alltså, man får ju se AI som det är, beslutsstöd. Mm. Och att ett bättre beslutsstöd, det är ju ingenting som man ska kommunicera till befolkningen, att nu ta datorerna över sjukvården på det sättet att man som patient uppfattar att läkaren inte ansvarar längre. Det tror jag inte blir bra, att man missförstår nog vart man är på väg då. Mm. Utan ett utvecklat beslutsstöd. Och det är också hela ingången, är ju att det är den här spetspatienten som man ska ställa diagnos på. Att det, och där är det säkert ett jättebra beslutsstöd. Men man glömmer bort vad sjukvården består av. Mest sjuka äldre, multisjuka. Och det är det som är konsumerat av sjukvårdens resurser. Och det tror jag inte AI är så himla jättebra. Om man ska ha ansöka om särskilt plats på en boende. Hur ser hemsituationen ut? Hur ska utskrivningsmeddelandet gå till? Och hur nästa steg i vårdprocessen? Här har nog AI jättesvårt att vara ett stöd. Samtidigt så kan vi se en rapport som Anders Ekholm, som är vice vd på Institutet för framtidsforskning, har skrivit om hälsa i en digital tid. Just det här med framtidens patient som tar ansvar för sin egen hälsodata, kan skriva ut sina egna recept etc. etc. Att om vi satsar på de här spetspatienterna som tar ett större ansvar och jobbar mer själva, så kommer vi frigöra minst 3 miljarder per år. Om de som kan sköta sin vård gör det själva och dessutom också stöttar andra. Men den patienten måste kunna ha samma information som läkare har för att kunna behandla patienten. Därför där måste vi vara otroligt noga att den informationen har patienten för att kunna behandla sig själv också. Mm. Och det är ju väldigt tydligt när vi tittar på barn till exempel med diabetes som har sin sensordata och sin insulinpump och så. Vad den stora vinsten för dem, det är ju att man har en fantastisk blodsockerkontroll som gör att de inte får sen komplikationer sen. Så att, och det sparar ju verkligen resurser i sjukvård. Mm. Och visst är det spännande att vi kan använda det på det sättet. Hur kan vi få fler då att bli spetspatienter? Mm. Finns det en sån ambition? Ja, nej, men jag tycker nästan Anders Ekholm är en fantastisk föreläsare och bra rapporter, men 1% av hela konsumtionen är nästan lite pessimistiskt. Jag tror att det kan vara ännu fler som kan ta betydligt större eget ansvar för sin egen hälso- och sjukvård. Mm. Så får vi ju inte glömma bort det andra egenansvaret, att faktiskt röra sig mer och äta bättre. Mm. Och den här idén om spetspatienter som Sanna Riggare födde, den har nu blivit ett Vinnova-projekt där även SLL är med tillsammans med flera av våra vårdgivare, och där vi ska då hitta, och flera andra landsting ska jag säga, jag kommer inte ihåg vilka, men jag tror både Skåne och Västerbotten är med, om jag inte minns fel, där vi också ska hitta metoden att kunna utbilda fler, man säger, spetspatienter, de som verkligen vill ta ansvar för sitt eget liv och hälsa, bli den här kunniga patienten och experter på sin sjukdom. De vill ju vara ambassadörer själva i olika communities och stödja en annan. Det finns så många initiativ inom cancersjukvården och andra där man verkligen behöver, du genomgår ett trauma med en svår sjukdom och du vill veta hur vad händer sen. Du som har haft den här sjukdomen 10 år, hur var de här 10 åren? Är det värt att leva? Jag har livsångest för jag fick en diagnos som jag är rädd för. Där behöver man ju ha den typen av stöd från andra patienter. Inte bara att prata med läkare som kanske inte riktigt uttrycker sig som man skulle vilja eller inte ens vet de där frågorna som handlar om ditt privatliv, inte om din sjukvård. Och det är ju det som vi nu ska bygga upp i den här satsningen spetspatienter, och det tror jag kan bli väldigt spännande, för då får vi också metodiken, inte bara tekniken, att hantera det här. Och här har vi också någonting väldigt spännande. En sak som kom upp på förra seminariet som vi hade här, det var en som skrev att jag jobbar inom vården, jag vill inte jobba kvar där för det är för föråldrat. Jag är inte orolig att mitt jobb ska försvinna med hjälp av robotar, utan jag vill inte ens vara kvar där. Hur kan vi ta tillvara den innovationskompetens som finns bland vårdens personal
så att vi utnyttjar det ännu mer. Nu kommer ju det här spetspatient ifrån en patient faktiskt, men hur hjälper vi dem som är innovativa och som har nya idéer i vården så att det blir verklighet? Hur gör vi det? Nej, men det finns ju säkert många olika sätt att organisera det på. I Skåne har vi ju organiserat det så att vi har ett innovationsbolag med ett 50-tal anställda som just ska fånga upp de här idéerna som finns ute i verksamheten. Men jag tror också att man måste, när man börjar med ett nytt arbete, att man måste börja att involvera många medarbetare. Och sen så börjar man ändå i liten skala för att sen få en breddinförande. Och då finns det ju, då är det väl optimalt kanske att börja med just typ KOL-patienter, hjärtsviktspatienter som är de stora grupperna. Och så att, och visst, vi ser ju, medarbetarna vill ju vara med. Det är inga problem. Jag tänker också att i den här frågan får vi tänka på innovation i vilket syfte. Så att säga, det är alltid bra med innovation. Det är jättetoppen, så att säga, uttryck. Det är ny och det är modernt och det har vi använt, så att säga. Till vilken nytta? Och jag tror om personalen vet att de ska skapa nytta för sina patienter och innovationssammanhanget, då är alla innovativa för att de vill hjälpa vården. De vill hjälpa sina patienter. Och då det ligger hos ledarna att ge den möjligheten att de verkligen ser till att ta hand om sina patienter. Mm. Niklas? Jag tror det frågeställaren egentligen vittnar om är något helt annat. Frustrationen att jobba i vården idag. Och det är ett seminarium i sig. Det är nog inte i den här verktygen för att nå verklighet i innovationsprojekt. Det kan det till viss del visst vara, men jag tror inte att egentligen att det är det du vittnar om. Och jag tror de flesta landsting har startat någon form av innovationsslussar, hubbar, där man går in och medfinansierar arbetstid för att utveckla sin idé på ett eller annat sätt. Och det finns på plats, men där kan det bli stärka upp och bli ännu bättre, självklart. Och sen är det ju nästa steg. Det finns ju ett skräckjagande exempel där man har den här personen har fått jobba fram en lösning och sen när den är klar så upphandlare köper inte ens det egna landstinget den här produkten eller tjänsten, lösningen. Så vi har mer steg kvar att göra och tänka färdigt där. Jag vill bara falla ut, Daniel. Jag vet, du började. Ett tillägg. Att patienterna är involverade i de här innovationsprojekten. För att det är till dem vi vill ha vården. Så att säga. Därför det är otroligt viktigt i de här projekten att de är med. Mm. Och jag hoppas att de är så. Mm. Ja, det är så vi gör i spetspatienter till exempel. Men jag vill ändå bekräfta den här bilden av att det är inte så kul kanske att jobba i vården om man inte bjuds in att utveckla den vardag man finns i. Och det märker vi bland vår personal när vi nu har tagit ett samlat grepp över innovation i SLL. Att man får en annan stolthet. Det är en lust att jobba där om jag inte bara tvingas springa i ett ekohjul som är byggt på helt fel sätt dessutom och att jag får aldrig påverka den vardag jag lever i. Och vi har försökt integrera det här i vår vanliga linjeverksamhet. Vi valde en annan väg än Västerbotten och Skåne som har bolag och vi har gjort det här till en förvaltning internt i vår sjukvårdsstruktur. Så vi har innovationskontor på varje sjukhus som är en del av sjukhuset. Vi har en samlad koordinerande del under landstingsstyrelsens förvaltning direkt som då kan också fånga upp hinder för innovation och utveckling. Så vi har organisationer på plats som man stödjer både operativt och strategiskt. Vi har en innovationsfond som också köper loss tiden för den här kreativa sjuksköterskan som vill vara med och utveckla sin klinik, den här processen. Och vi har också då ett nytt mandat. Fullmäktige beslutade i november förra året i full politisk enighet om att ha en policy om både för innovation och digitalisering och en strategi för innovation som vi aldrig haft tidigare där vi verkligen gör det här till ett grunduppdrag för alla våra kliniker. Man ska inte bara få lov att jobba med innovation, man ska jobba med innovation. Man ska mätas på att man gör det och att det sker på golvet och att det sker i landstingshuset bland mina kollegor som är landstingsråd eller politiker, att det sker bland chefstjänstemännen, sjukhusdirektörerna, de kliniskt verksamma eller ute i trafiken om man tänker kollektivtrafik och andra verksamheter. Det ska vara en del som ger ett värde som genomsyrar hela vår verksamhet. Och då krävs det ett jättestort arbete såklart. Det händer inte över en natt, men nu finns pusselbitarna på plats som gör att vi kan börja tänka användarcentrerat och hela vår innovationsstrategi bygger på användardriven utveckling där patienter och personal ska vara de som bygger de här projekterna. Det ska inte vara någon rolig konsult utifrån som kommer och säger till oss att här har ni en lösning, vart passar den in? Ja, det är ingenstans. För
förmodligen kanske då. För vi måste bli bättre på att förstå innovationsbehoven, och då kan vi utmana leverantörer och kreativa entreprenörer att komma till oss. Men också att inte släppa in dem. Har de en idé? Ska vi prova den någonstans? Och jag tror vi kan aldrig skapa ett verktyg som i första skedet är det bästa 100% nytta. Det är den ständiga förändring, förbättring som måste komma in. Och då tillåts också att det görs fel. Och där krävs samarbete, tänker jag. Från många parter. Mm. Att ni är djupt involverade i utvecklingen. Titta som teknikleverantörs mål. Men tittar man på så här, att du har patientgrupper, du har professionen. Det är de som är de professionella. De kan oftast, patienterna vet vilken behandling, framförallt de som är involverade i det. Och de som inte är så involverade vid sin behandling av sin sjukdom, de tar hjälp av professionen. Så att tillsammans vet de ungefär vad vi måste göra för att förbättra vården för dem. Och sen är det ett litet hopp. Och sen blir det en upphandling någonstans som inte riktigt uppfyller det här specifika kravet som professionen och patienterna har kommit överens om. Det finns ett gap däremellan. Så ofta så köper man upp någonting som inte riktigt passar in till vad syftet var från början. Och jag tror att vi som teknikleverantörer där, vi har ett rätt stort ansvar. Framförallt de globala spelarna som finns på marknaden idag, där både professionen men även upphandlingsenheterna lite grann lyfter blicken och tittar, vad finns det för någonting ute där på marknaden redan idag som är i produktion? Någonting som vi måste få bort den här lilla stämpeln också, att vi svenskar, vi tror vi är så fruktansvärt speciella när det gäller sjukvården. Vi är inte det egentligen. De har lika komplex sjukvård i Australien och i Sydkorea som de har i Sverige. Det skiljer lite lagar och regler. Men överhuvudtaget så är det ungefär samma typ av sjukvård som behöver bedrivas. Man ska få patienter friska. Man ska få patienter smärtfria och så vidare. Och jag tror att lyfter både professionen i sig men även upphandlingsenheterna blicken lite grann och titta vad finns det på marknaden idag? Vad är i produktion idag redan? Vad är det för klinisk nytta? För när vi börjar prata teknik måste man ta det i samma andetag som klinisk nytta. För finns det ingen klinisk nytta så är det skattepengar ner i toaletten. Jag skulle vilja avsluta med att beröra detta med ledarskapet som ni har varit lite inne på. Vilket ledarskap ser ni är viktigt för att vi ska komma framåt inom det här området? Att skapa ännu bättre hälsa genom digitalisering. Men det är ett ledarskap som lyssnar på medarbetarna. För precis som vi sa här innan, alltså vi går ju omkring med våra mobiltelefoner och de vill vi ju kunna ha med oss och kunna använda när vi är på jobbet också. Man undrar varför fungerar inte det digitalt här när jag kan använda det hemma? Mm. Okej, jag pratar lite. Någon annan får ta över. Ska jag hugga in där? Ett ledarskap som skapar delaktighet, lyssnande, finns på alla nivåer, i synnerhet första linjens chefer, att man också har mandat och befogenhet att också jobba med de här frågorna, att man har förutsättningar att jobba, att inte bara hantera situationen när akut utryckningarna utan faktiskt även jobba med de här frågorna. Och även högsta politiska nivå, att man är i politisk enighet helst. Det är nästan en förutsättning för att jobba med partnerskap som vi har lyckats i Västerbotten. Röda Västerbotten jobbar med stora internationella globala företag i partnerskap för att utveckla vården. Och det känns jättekul. Och mod också att ta det här vidare. Och långsiktighet. Jag tror att vi som toppledare i vården på något sätt som sitter i landstingsledningar, vi måste vara ganska bestämda också att det här ska ske. För det är inte så att det här är en valbar utveckling. För många har också hoppats att det går över kanske, för det är ganska jobbigt och man måste förändra sig ganska radikalt. Och då måste vi vara tydliga med att nej, det här är lösningarna på vårdens stora samhällsutmaningar som vi står inför. Och vi måste både ge mandatet, vi måste ge organisationen och stödet som sagt, men också ekonomin för det här. För den här typen av teknik finns inte bara av sig själv. Den måste upphandlas, det måste skrotas väldigt mycket gammal teknik som inte heller är så roligt, kan jag säga. Och det är dyrt och det är tråkigt och det är någons baby som ska ut som inte funkar längre. Och det är det som vi behöver peka på, tror jag, som landstingspolitiker. Och då ska vi också alltid fråga våra förvaltningschefer, våra sjukhusdirektörer, hur jobbar man med de här frågorna hela tiden? Det ska inte finnas en valfrihet att inte jobba med det längre, för våra patienter förväntar sig det idag. Och om man gör det idag, gissa de patienter som är
kommer om några år. När, ja, men dagens elever, de sjundeklassare som finns i skolan idag, de har inte levt i en värld utan iPhone. De vet inte ens hur vården inte kan vara digital. Eller en nyexad sjuksköterska som får en telefax. Vad är det för någonting? De har aldrig sett det förut. Alltså, vi måste lyfta vården både tekniskt och statusmässigt genom tekniken såklart. Nej, det här med att boka tid mellan 8:30 och 9:15 en onsdag, det känns lite... Jag skulle bara lägga till, det jag tror är väldigt viktigt också är att medarbetarna ser att det är avsatta resurser, att det finns resurser avsatta centralt i våra organisationer, så att man inte tror att oh, nu måste vi ta det på min budget och så där vidare, så, utan att ska det bli framgång i det här så måste vi ha centrala resurser avsatta. Och sen en kommentar från publiken här, att ska det bli framgång då måste ledarskapet lyssna på patienterna också. Helt riktigt. Mm. Så att nu har vi här ett bra samtal. Vi vill framåt. Det finns enorma möjligheter. Vi kan lösa många av vårdens utmaningar och resursbristen genom att vi kommer framåt i den här frågan. Så att om ett år när vi ses här, då har vi ju kommit bra bit längre. För det går fort alltså. Det gör det nu. Så att vart är vi om ett år och vad har hänt tills dess? Vad har vi gjort annorlunda som ett år så att det ska ha kommit långt framåt? Om du börjar, Andreas. Vad har vi gjort? Ja, på leverantörssidan tror jag, det var liksom det jag var inne på lite grann innan. Det var att vi som leverantör tror att ta ett ansvar att utbilda ledarskap, att utbilda professionen i de lösningar som finns ute idag. Istället för att sitta och uppfinna hjulet så finns de flesta lösningarna ute på marknaden idag redan. Så att från professionens sida så tror jag att där vi är nästa år i den här tidpunkten är förhoppningsvis att vi leverantörer har tagit på oss ansvaret att utbilda vad finns på marknaden idag egentligen som fungerar och som ger, och jag predikar det varje dag, den kliniska nyttan. För det är det som är absolut viktigast för allihop. Mm. Birgitta? Nej, men jag satt med och fattade beslut i slutet på 2016 om att vi skulle införa några projekt när det gällde just, eller inte projekt, det skulle vara verksamhetsnära arbete när det gällde KOL och hjärtsvikt. Och nu är det framtaget 3 stycken projekt, och när man då får berättat för sig så ställer man ju då frågan, jaha, när kommer det igång? Ja, nu ligger det hos upphandlarna då. Ja, och det tar väl kanske ett halvår till. Så att liksom det här att man får hela tiden ställa frågan, hur går det? Och när jag ligga på upphandlaren lite mer, ja, man, helt enkelt. Ja, eller man som politiker vid nästa möte fråga, hur går det? Hur långt har vi hunnit? Så att det liksom finns en förväntan både från politiker och profession och från patienterna. Så att jag hoppas liksom att man kan säga att nästa år när vi står här, då kan vi berätta om bra resultat med nöjda patienter. Mm. Niklas, vad säger du? Jag kan bara hålla med, och jag kan ju uppleva en stor frustration att det inte går snabbare än vad det gör. Det som är vårt Sverige som vi tangerar lite grann är ju på gång stora upphandlingar om nya framtidens vårdinformationssystem. Så jag tror att med den basen på plats så kan vi fortsätta att bygga ut och komma längre. Så att jag tror nu kanske inte den upphandlingen är klar och genomförd, utan att man har åtminstone kommit vidare på att det är den här vägen man ska gå. Så det tror jag kommer vara väldigt avgörande när vi ses nästa år. Jag tror med alla de här upphandlingarna som är på gång, då är det en förändringsmanagement är viktigt, så att säga. Det kommer och det måste, vården måste ändras, kulturen måste ändras inom vården, tror jag. Det är tvungen att göra så. Ha patienterna med sig i teamet, det är en vårdteam. Patient i centrum, kanske hälso- och sjukvården är för att ta hand om sina patienter, det är patienterna i centrum, ska vara så. Men att patienten är en del i teamet. Jag tror det är den vården vi får se i framtiden. Tror jag. I nästa år, hoppas jag. Jag känner en stor optimism. För nu har vi börjat få ganska bra fart i vår regelförenklingsprocess internt. Där vi också tar bort mycket hinder för den här digitala utvecklingen. Där vi ändrar i vårdavtal, där vi tar bort gammaldags upphandlingsrutiner och annat, och det börjar faktiskt hända ganska mycket just nu. Så att till nästa år, då har vi infört möjligheten för alla vårdgivare i Stockholms län i alla fall att ha digitala vårdbesök till exempel, att du kan fullt ut kontakta vården via text eller video eller bild, vad du vill. Det är nära nu att lösa.
De stora vårdkoncernerna inför det, vi inför det i vår egen verksamhet. Så att det kommer att ha hänt mycket till nästa år. Och vi ser som sagt när projekt som startades av personal och patienter tillsammans, som det här diabetesexemplet jag gav, det fäster med en gång i verksamheten och ingen vill jobba på annat sätt än man väl har börjat. Så att det är inte det här motståndet som fanns för några år sedan mot tekniken. För nu är teknikmognaden ganska hög, både hos patienter och hos personal. Det är en spännande utveckling vi har. Det blir kul att ses nästa år. Ja, lycka till fram tills dess. Stort tack för det ni har delat. Tack för ert engagemang. Och om en kvart då ska vi prata om hur vi bättre och smartare kan bekämpa cancer. Så stanna gärna kvar på det. Ha en fortsatt riktigt bra dag.